Bankas semifinalspel. Och ikväll tar Växjö mot Malmö i den första dusten i den här matchserien. Där Elias Pettersson och orangetröjorna är de jagade. De är favoriter, seriesegrarna. Men utmanarna från Malmö, där man också får tillbaka till höger bild Oskar Alsenfelt, målvakten. Han startar idag nämligen. De vet ju också hur man välter Växjö. De gjorde det i kvartsfinalserien i fjol. Fast ytterligare, det är Kiskinen som tar den där pucken av Nils Andersson och så hittar han Pettersson och då gör han mål i semifinalen. Och hela förarbetet som Elias Pettersson kan tacka, det är Thomas Kiskinen som vinner en duell med Nils Andersson. Men det var ändå en mycket bra start här av Malmö faktiskt. Det var ingenting som talade för att Växjö var på väg att få 1-0. Skapar ett 3-2-läge, släpper vidare och ny position. Här kommer Rosén! Alsenfelt med räddningen. Ja, det är andra gången här nu som det är ner lite enkelt. De kommer i väldigt öppna lägen i anfallsförsöken här Växjö. Hör Joel Persson igen med en fin aktion. Persson söker efter skottläget. Joel Persson gör 2-0! Det är Malmö som är lite för naiva vid det här läget och man vill gå till anfall. Man åker och byter också. Ett riktigt dåligt byte, ett riktigt dåligt pass. Det gör att Joel Persson får en ocean av yta och glida in. Vinner de skapar någonting. Ja, men titta på det här läget och den tar i stolpen. Samtidigt som slutsignalen för den första perioden dånar i Vida Arena så hör vi också klanget från stolpträffen. Ja, i mångt och mycket ställningskrig hela perioden här, men i slutet här så känner man ju verkligen hur Växjö bara trampa gasen i botten. Det här är Red Dogs igen, det är helt öppet läge, Alsenfelt klarar. Ja, iskall räddning där som är kvar med högerbenskyddet, det är det som han gör så väldigt bra där. Sen bara matas det på med chanser här. Titta där vid det läget här, vilken reflexräddning han gör, sen är han fast där vid första stolpen. Tobias Ekberg. Så Händemark sparkas in på den där returen från fasten. Den ligger lös och de får till en reducering. Fredrik Storm som också gör sig gilla i samband med målet ser det ut som. Man tittar crosscheckingen här som kommer. Fredrik Storm här. Där! Martin Lundberg som det är riktigt. Den är full den där och han kommer också och får sitt straff här. 2 minuter. Det jag saknade efter 2 perioder var attityd och ambition i Malmö att man spelar tillsammans. Direkt kommer Händemark in på mål, man får den att samlas runt. En helt annat tryck i Malmö här de första sekunderna på 3:e perioden. Här som Olofsson kan hålla i och invänta lagkamrater från byte. Det där gör han starkt. Olofsson öppnar den här möjligheten för Nils Andersson. Ja, det är ribban. Andersson i ribban bakom Viktor Fast. Nils Andersson har den där gå fram trots att Sjöberg är där och stör. Andersson, fin dragning, kastar in också för Storm. Och då kommer ju kvitteringen. Det är Fredrik Storm som gör sitt andra mål i matchen och Malmö är i kapp. Ja, det är en volley som Storm slår in den där pucken med. Arvid Lundberg för Martinsson. Men det är Mili först och plockar upp Sarri returen. Mili hittar Dennis Rasmussen och då kommer Svalt och Sal direkt från hemmalaget. Dennis Rasmussen ser till att Växjö är tillbaka i ledningen. Domarna kommer att plocka ut Robert Rosén. För den här är ful, den här tacklingen av Rosén. Ja. Mm. Han kommer in väldigt... ingen hög armbåge eller någonting. Johan Olofsson, Händemark, hittar Storm! Ja, vilken fin räddning där. Han sträcker ut klubbhandsken. Jätteläge och sen Fredrik Storm direkt efter. Bryter in och tittar där. Får på ett bra backhandskott som går en bit upp. Studsar och far. Nu är det bara 4 sekunder kvar. Nej, Malmö hinner inte. De kommer inte närmare. De får inte till en kvittering. Växjö vinner den första matchen samtidigt som det blir kalabalik på slutsignalen. Där upprinnelsen. Ja, det är en rak vänsterkrok på Händemark där från Daniel Rahimi. Och det gick lite på knäna alltså i 3:e perioden. De 2 första hade kontroll på kändes det som. Men i den 3:e så var de ju riktigt nära efter också kvitteringen där. Ja, det är som du säger. Jag tycker att vi spelar som vi ska göra egentligen. En del av andra och början på 3:e där. Så att vi måste absolut steppa upp.